Tjena! Idag så ska jag presentera något fruktansvärt. Drömmen om en sportbil. Hellre dra i kul på cykel. Blir det nog närmare. Jag har dock sportbilar, men det här är en kompis. Prova den, sa han, Bosse. Jag bara skojar, men nu tänkte jag skulle överraska honom idag. Så jag har tagit hans bil, för den har stått hemma hos mig. Eller bil, jag vet inte. Leksak, någonting. Kolla in det här. Ja, smakar det som baken måste jag säga, men markfrigång fanns ingen. Avfjädring? Nej, vad är det för något egentligen? Vad pratar vi om? Nu ska ni väl se vad det är för motor en sån här. Alltså, jo, jag borde kanske tvätta bilen här. Förlåt. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Det är fina grejer. Alltså, det här är som sagt en kitcar. Gjord på en bubbla. Och man har gjort en glasfiberkaross. Och personen som gjorde den här hade ju... Kolla här. Nu ser du skillnaden på en sportbil. Här kommer en kille med en riktig sportbil som inte vill ta livet av sig, förstår ni. Det här är en riktig bil. Tjena, kan du? Ja, det börjar i YouTube. Det är Lotus. Vad är det för årsmodell på bilen? 2011 Lotus. Jämfört med en kitcar 63-65. Något innan, eller kanske precis när Hitler stöttade, kändes det som att köra i alla fall. Jag kommer in så. Nu börjar det liksom likna att vi är på bilträffar alltså. Men det här ska se ut som en Ferrari. Det är det hemskaste jag någonsin har kört. Jag lovar, inget skämt. Nu ska ni se hur man tar sig in i den här mekaniken. Ja. Ja, ja. Så ja. Ser ni? Mycket smidigt. Men som sagt var, det är en reklampelare för Cannonball. Inget annat. Egentligen ska man väl vara glad att bilen kan köra. Det är ju bara något blickfång eller vad man ska säga. Men! Jag vågar ta in i det här. Nu ska vi se om jag kommer in i den här bilen överhuvudtaget. Ah! Aj! Platsen som ni ser finns ju inte så där jättemycket om man ligger ner på marken. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi taket öppnar vi här. Där kommer också in. Den är lägre än en Porsche Carrera 911 den där. Där går ju ungefär till räckskylten. Alltså det är helt fruktansvärt. Så. Jaha. Där gick taket helt enkelt. Ja. Får väl hoppa ut igen. Taket hakar av sig. Jag försöker igen, men se hur det går det här. Men adjö från kanalen.